Hej allesammans, det här är Let's Minecraft LeoXXX och det här är LeoXXX. Ska bara sätta på min timer. Så. Jag använder min iPod Touch. Kör vi. Ja, det här är ganska tidigt på morgonen. Jag är lite trött. Och vad gjorde vi förra avsnittet? Jo, vi grillade. Så det här har ju gått rätt bra. Mina 9 kolbitar. Har jag grillat 7 med dem. Jag har nog tillräckligt nu till att göra en pickaxe. Ja, jag vet att jag har det. Hur många ska jag göra? Jag skjuter ett jämnt tal. Nej, det är det inte. Oh god. Så. Det är inte 9 heller. Så 10 är ett jämnt tal. Just, ah. Nej. Så, får bli 3 stycken iron pickaxe. Just, man kan göra så. Som jag lärde mig förra avsnittet. Okej. Den där får ligga där uppe. Ska vi gå ner. Hacka guldet. En sak som jag gillar i 1.0.0 det är att man kan hacka ut redstone mycket fortare. Just det. Det där, när jag kollade på avsnittet igår så märkte jag det där. Det fanns iron där. Och det var en hel del. Så man det skvalande ljudet genom vatten. Ser ni mycket fortare? Svart redstone. Oh yeah. Och jag har full inventory. Kan kasta ut gravel. Det är det jag minst behöver. Och vad ska vi ha istället? Cobblestone. Inte så viktigt. Där vill jag ha mat. Just det. Food. Så. Läskigt. Ah, får hacka ut guldet först. Vad är det? Bedrock? Gud. Nej. Kan inte ta upp den. Får kasta ut den med kul. Och vad har jag nu? Jag har mina grejer. Som jag har inte min gravel. Gött. Flint kan behövas någon gång i framtiden. Så här nere borde jag hitta diamant. Flint. Wool. Säng till. Cobblestone. Det låter så mycket som att det kommer härifrån.
skvallande vatten. Lapis lazul! Gott! Oh god! Oh ja! Ja, men jag kan kasta ut. Kastar ut. Jag måste ha den här. Jag måste kasta ut något. Lite mer kolston. Så. Verkligen jättemycket. Behöver en fackla där nere. Känns det som. Så kan jag ta upp det. Jag vet hur jag ska göra. Jag har verkligen jättemycket. Tråkigt. Så har jag kol istället. För det är väl kobbelstorm. Behöver minst. Jag vill hitta en diamant. Jag kan göra en diamanthacka. Jag vet inte riktigt vad man kan göra med lapis lazul. Det är en fråga som jag ställer till er nu. Nu har det ganska lite. Det är så jättemycket. Måste du bara vara dit. Yes. Nej. Eller? Ah. Damn it. Får hoppa upp igen. Försöka. Igen. Runt om. Här var det grymt mycket. Redstone. Jag vet inte varför man får så mycket redstone av att hugga en redstone bit. Lava. Åh, gud. Gud. Har min mat redo? Som jag egentligen behöver grilla. Och nu är jag rädd. Jag måste bara gå upp och lägga mina saker i en låda. Det här är ju sjukt. Vad ska jag... Dirt. Och slänga ut. Så kommer jag upp. Lite cobblestone. Lite kol. Så lägger jag ut. Så. Springer här. Jag är ganska hungrig också. Jag vill äta lite. Jag är hungrig i verkligheten också.
Är det natt där uppe nu? Jupp. Natt. Ah. God. Ska sova lite. Yay. Okej, då var det färdiggrillat. Behöver grilla min mat. Först är jag gör. Och vad skulle jag göra mer? Jo, jag skulle göra en kista. Och det har inte jag råd till. För att jag har inget trä. Men kan jag göra en... Ja, det kan jag. Jag slösar på iron. Nej, men just det. Jag har ju 8 stycken där. Så. Iron axe. Nej, full inventory. Nästan. Så jag har... Full inventory. Jag har min iron axe. God, jag kan gå igenom dörren. Gött. Så kan jag inte ta upp biten. Heller. Flint. Hej då. Tog jag upp dem? Jaha. Gjorde det. Fler. Och mer. Så det räcker nu. Jag undrar varför det inte kommer några creepers. Här har jag wood logs. Just man kan göra så. Men jag måste... Jag är ganska glömsk på morgonen. Vad var det jag skulle göra med den? Ah! Guldet måste påminna mig. Jag visste en kista. Åh gud vad glömska. Jag gör en large chest. Eller vad det nu heter. Något i den stilen. Jag har 3 stycken. Fyra stycken då. Så. Just det, jag kan lägga det i kistan sen. Då kan jag lägga min large chest på väggen, va? Det är möjligt. Jag lägger den där, det är möjligt. Yep. Man kan öppna den också. Okej, då lägger jag dem där och där då. Så. Nu ser jag mina grejer. Lägga väldigt mycket leather dirt. Nej, nu ska jag med mig. De här ska jag definitivt ta med mig. Okej, då kör vi igen. Iron, wooden, stone. Stone. De här är bra ifall jag skulle sätta på en monster dungeon. Jag ska vara där också. Då har jag väl mina grejer då.
Och den andra har jag för annat bruk. Ja, nu ringer min timer. Så vi säger hej då.